När jag tränar ungdomar så såklart tränar vi ridteknik och vi tränar att rida med så lite händer och allt sånt här. Och det är väldigt mycket så, men det är också väldigt, väldigt mycket om våra grundvärderingar, om hur vi ska tänka och hur vi ska bli en sån sund och stark och genuin människa som möjligt, även liksom i skarp läge, så att vi inte låter skarpa lägen och svåra situationer göra att vi tappar våran sunda inställning. Det handlar om integritet.